Uppgift nummer 6 eller uppgift nummer 5 i matte 2c handlar om logaritmen. Ange ett värde på x så att log x är större än 3 men mindre än 4. Vi antar att basen är 10. Så har vi logaritmer här som ni ser här. Jag hoppas att ni ser min pinne. Så om jag har y, vi behöver 3, det är den som de säger. Så har vi y är lika med 10 upphöjt till x. Det vill säga om jag vill ha 1000 så vill jag ha upphöjt till 3. Och den säger så om och endast om, det är 3 är lika med log av y, alltså x här. Förlåt. Så här, om och endast om, 3 är lika med log av 1000. Det är samma sätt med 10 000. Har vi 10 upphöjt till 4, där om endast om, 4 är lika med log av 10 000. Det här är grundbegrepp i logaritmens definition då. Så vi skulle lägga x. Vi skulle ha log av x som är mellan 3 och 4. Så det måste vara, x måste vara mellan 1000 men mindre än 10 000. Så allting om större än 1000 men mindre än 10 000 faller mellan 3 och 4.